Att få åka till Lofoten, det har ju varit en dröm för oss så länge. Vi reser ju väldigt mycket, både privat och i jobbet. Det är ju verkligen olikt från någonting vi någonsin har upplevt tidigare. Det är en extremt mäktig känsla. Alltså det finns ingenting bättre än att starta dagen med yoga. Energin och fokusen man får gör att man kan ta tag i vad som helst som är framför en. Och den här utsikten, det gör det inte sämre. Härligt det var. Naturen har alltid haft en väldigt stor betydelse i våra kollektioner. Vi utgår ofta ifrån en känsla, en miljö, eller det kan vara en snäcka som vi hittar på stranden. Att få sitta här och äta fisk som man vet är fångad här i Lofoten idag, det är så himla lyxigt. Det är verkligen på riktigt. Det var fantastiskt. Hej. Tack så mycket. Tackar. Tack. Och efterrätten är också väldigt god. Att paddla kajak var så sjukt jobbigt. Ja, det är jättekul! Det bränner i armarna! Men när man väl hade kommit förbi det värsta så var det helt magiskt. Ja, jag håller med. Att glida fram i kajaken, helt ljudlöst, i turkosvatten och med den omgivningen. Det är verkligen, det är ett minne för livet. Tiden här har varit en livsupplevelse snarare än en semester. Och de små detaljerna som pimpelhålet på vårt hotellrum. Sådär. Du bara vänta. Mm. Det är en sån grej som jag vet att man kommer älska att berätta om och om igen.